Tack så mycket. Ja, vi måste avsluta nu faktiskt. Vi har en bil att lotta ut på serielottnummer 4610 och 57 975. Missa nu inte stegen som vi har också. Här har vi den. Vi kommer att låta ut en bil bland annat. Heminredning och resor för över 30 000 kronor. På Bingolotto på sjuan klockan 7. Och vi kör helt utan avbrott. Missa det inte då. Det kommer att vara stjärnbingo. The Playtones kommer att spela. Det kommer att bli fantastiskt. Klockan 7 på sjuan. Och ring in nu på den här stegen. Ni kan ringa ända fram till söndag faktiskt. Så passa på så spelar vi stegen på söndag. Bingolottos 20-årsjubileum presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Audio och video, hemelektronik i butik och på nätet. Och Claes Olsson. Kollar på Bingolotto Play här på bingolotto.se och snart kommer ni få se mig också, men passa på att njuta det här ögonblicket och kolla på ett helt gäng svenska tv-klassiker. Nu har ju bubblorna försvunnit. Ja, det är bra. Kan ni finns på så? Du har kollat. Jag har kollat det, ja. Mycket bort de här rackarna. Aj, aj, aj. Det är nog spännande. Jajamensan. Kom här, Rickard. Då har vi en kamera. Bingolotto Play på nätet, äntligen. Ja, Bingolotto Play på nätet, vad häftigt. Ja, vad kul. Hur kändes det här nu då? Ja, det var så på slutet, vet när Leif drar igång. En halv sekund sen var man inte... Vet jag inte, då är inte jag med i tv-programmet längre. Då sitter jag bara och lyssnar på Leif. Det är liksom så här, han är ju stamfader för alla på något vis. Det är väldigt kul när han drar igång.